Välkommen till Bonniers bokklubbar, Karin. Tack. Lätta ditt hjärta är ju den tredje boken i serien Lasarettet. Mm. När du började skriva den första, kände du redan då att här finns det stoff till flera böcker? Mm. Jag hade nog planerat att det skulle bli flera, men inte hur många. Så starkt. Det är därför jag började tidigt. 1953 så har man hela 50-talet. Ja. Smart. Mm. Och i den här tredje boken, Lätta ditt hjärta, så är det ju flickan Marianne som du fokuserar ganska mycket på. Mm. Och hennes mamma är ju svårt sjuk. Mm. Och du förlorade själv din mamma tidigt. Hur mycket av de känslorna och upplevelserna har du lagt hos Marianne? Det är väldigt mycket självbiografiskt där. Och det har ju varit jättesvårt att skriva det här. För att när man lever under ett hot på något sätt, som man ju gör när man är barn och har en mamma som ska dö, så är det ju mycket som är normalt och vanligt också. Som att man klipper stjärnor. Ja. Så att ta hem, alltså jag menar snökristaller. Mm. Att man är ute och leker på skolgården, att det händer vardagliga saker mitt i alltihop, och barn måste ju leva på det viset, så det är ju sällan barn går ner i någon sorts depression, varken under sjukdomstiden eller sedan min mamma dog. Men så det är både händelser och upplevelser är rätt mycket taget ifrån mig själv. Ja. Det märks när man läser boken, tycker jag. Det känns väldigt, det är väldigt fint beskrivet det här. Om du tänker, det finns ju ganska många karaktärer i alla dina romaner. Det finns en personlista. Ja. Vilken av dem är din favoritkaraktär, om du bortser från Marianne? Nancy. Ja. Och henne planerade jag inte att hon skulle bli så. Men Nancy, hon har gjort en klassresa. Hon är hemmafru, hon har inte så extremt lång skolutbildning, men så är hon väldigt, väldigt vacker. Och jag skulle vilja skilja någon som är extremt vacker, och det är väldigt krävande att vara så vacker, men det är också en väldigt stor tillgång. Och sen är hon ju också egentligen på något vis någon street smart, som man säger, födsel och ohejdad vana. Va? Och hon har ju fått mycket gratis, men väldigt mycket inte gratis alls. Så hon har väldigt social osäkerhet när det gäller språk som hon inte kan. Och hon har själv fått lära sig vilka kända konstnärer som finns och litteratur och så vidare. Men hon är ju på gång i den här tredje boken ut till någonting som skulle kunna liknas vid ett yrkesliv. Mm. Mm. Är hon också byggd på någon som du har haft runt omkring dig? Utan, nej, utan hon är snarare byggd på den känslan jag själv har haft, eftersom jag ju har, jag har ju gillat att jobba hela mitt liv. Jag är ju först lärare och sen läkare. Så hon bygger mer på min egen känsla av hur roligt det är att ha någonting på gång. Mm. Det är inte målet, det är ju klassiskt. Det är inte målet, utan det är det här när hon kommer på, när hon får ett förslag, kan inte du skriva lite matkåserier? Nej, men inte jag, säger hon då. Och så säger vi alla, men nog 17 gör hon det, och det blir bra, va? Och det där kan jag känna, den energin som det är i att göra någonting själv, känner jag igen från mig själv. Ja, den har Nancy. Det är jag, alltså, kan jag säga, i Nancy. Ja, Nancy är min favorit också. Man blir glad av henne. Ja, och hon är schysst. Ja. Sen blir hon lite hårt åtgången, som hon ju blir bland de fina damerna då. Jag menar, hon har 4 barn, hon fick ju tvillingar, det visste man ju inte att det var. Hon är ju faktiskt en kvinna som är rätt så schysst. Hon har ju sina sidor också då, på något vis då. Men det är klart att en sån som hon åker ju på lite smällar här och där. Inte minst från sin man. Nej. Det får vi läsa mer om. Ja. Kommer du att skriva fler böcker i den här serien? Jag vet faktiskt inte. Alltså från början hade jag tänkt att jag skulle göra många. Men just nu har jag liksom ingen energi till några böcker alls. Det kommer ju ändra sig, det tror jag. Men jag vill nog någonstans egentligen fortsätta med flera här.
som jag själv vill veta hur det går för. Estina vill jag veta hur det går för. Ella-Kristin vill jag veta hur det går för. Och faktiskt även Ella-Kristins man Carl har jag vissa planer för. Okay. Kommer vi, om du fortsätter, kommer det då bli 60-tal eller kommer du hålla det här inom? Nej, kanske övergången 50-60-tal. Mm. Och det är ju så här, 1960 var jag 10 år, så det här är ju period och tid i livet som jag minns. 1960 var det året min mamma dog på våren. Så att jag har ju väldigt tydliga minnen som man ju har när man lever under någon typ av stress eller hot eller vad det är. Så det får... Ja, jag har haft väldigt roligt när jag skrivit de här böckerna. Ja, det märks. Du har ju också skrivit i Rosa boken och Cancerland om vården och sjukdomen, så att säga, cancer. Har du något nytt sånt mer faktabetonat projekt på gång när det gäller böcker? Eller? Nej, det har jag inte, men jag haft funderingar på det. För att den boken jag själv känner att jag så att säga gjort mest nytta med är ju Cancerland, tur och jag har varit runt och föreläst mest för sjukhusfolk som arbetar med cancersjuka. Men den blev ju, det var ju en av kirurgerna där jag opererade som frågade mig när jag var inlagd, om inte jag som har så många läsare kunde försöka nå ut med den här typen av cancer. Cancer i tarmarna, i tjock- och ändtarm. För det är väldigt svårt att nå ut med den. Och jag kan ju inte påstå att jag tände på idén när jag låg på lasarettet. Men när jag kom hem så tänkte jag, ja, varför inte? Att jag har den rätta kombinationen. Jag kan skriva, jag vet hur man producerar en bok och jag... är läkare. Ja. Men så fick hon hjälpa mig med det faktamässiga. Men den boken ligger ju, är ju väldigt sårbar på något vis också. Så jag har aldrig fått så mycket tack för någonting. Någon bok som den. För läsare, för cancersjuka. Jag träffade en som lyssnade. Jag har lyssnat på den 2 gånger och läste vissa avsnitt. Liksom lite till tröst då och då. Det är väldigt roligt som författare att få uppleva det. Ja, även dina romaner kan ju användas som tröst. Ja, lite, ja jag hoppas det. Lite upplyft. Lite upplyft. Ja, det är roligt. Ja, och om du nu återgår till att skriva deckare igen, har du funderat på det? Jag har funderat på det och jag har funderat på... alltså, problemet med deckare är att man måste ha en intressant deckarintrig. Och en sån låser ju upp hela skildringen på något sätt väldigt tydligt. Och dels har jag ingen bra idé, men jag funderar på om jag ska återuppväcka Claes Claesson och Veronica. Flytta på dem lite så att det händer någonting med dem och se hur de är nu. Det har jag tänkt på. Sen har jag också tänkt på att lägga en deckarhistoria på 50-talet som jag ändå är inne i och skriver om nu. Det var faktiskt någon som gav mig den idén. Ska inte höra det? Och så mycket allvarligt tog upp detta med mig. Så tänkte jag, ja, varför inte? Mm. Men, ja. Det tycker jag. Jag jobbar ju på hjärnan, jobbar ju på, va. Så att jag har ju skrivit 15 böcker och jobbat hela tiden. Plus att det har hänt så mycket annat i mitt liv. Så jag tar väl en liten paus här nu. Och sen är jag väl vacker och är igång igen. Ja, det låter härligt. Ja, nu i januari så är ju Lätta ditt hjärta månadens utvalda bok. Väldigt roligt. Ja, och vi tänkte att du kanske skulle kunna välja några böcker och rekommendera ur samma nummer. Mm. Du har fått tjuvkika lite. Jag har tjuvkikat och det gick väldigt fort för mig. Och då tänkte jag, ja, men jag tar dem som jag direkt känner att, som passar mig i livet där jag är just nu. Och jag tycker om att läsa... skildringar bakåt i tiden. Och först och främst så fastnade jag för Kjell Johanssons bok Familjen som tilldrar sig 1937. Mm. Det var länge sedan jag läste någonting av Kjell Johansson. Så det, och sen så blev jag väldigt nyfiken på Yvonne De Geer som har skrivit en självbiografi som heter Aldrig en av oss. Hon som var barnhemsflickan och som blev upplockad i en adelsfamilj. Ja. Mm. Och sen så Vibeke Olsson, jag tror att det var nummer 6 i en serie, den här boken som heter Som ett träd i skogen. Det var länge sedan jag läste någonting av henne. Den här skildras 1918 och 1918 var ett sånt där år, ett år som det hände väldigt mycket. Kriget, alltså första världskriget var slut och man såg framåt på ett annat sätt. Så den är jag lite nyfiken på. Ja. Så senast jag läste av henne, och det var inte så länge sedan, så vi lyssnade, jag och min man, på Molnfri bombnatt.
Hon är duktig hon. Hon är duktig hon. Ja. Det är en sån skildring av andra världskriget som inte är så vanlig. Det är inte det vanligaste. Nej, från det perspektivet. Skildra det på nazistsidan. Ja. Mm. Ja, ska be att få tacka så jättemycket. Roligt att vara med. Med dig. Ja. Tack.